Nu har vi glädjen att gratulera två vinnare som gör stor skillnad och betyder så mycket för barnen på Ekebyhovs grundsärskola på Ekerö utanför Stockholm. Förra veckan utsågs Denise Färla till årets inspiratör på Lärargalan och hennes partner in crime, skolhunden Dis, utsågs nyligen till årets tjänstehund. God morgon och välkomna båda två. Tack. Häftigt att båda blev prisade inom så kort tid. Ja, verkligen. Och väldigt otippat, men väldigt roligt. Var det det? Ja, det var att vi skulle båda få ett sånt ärofyllt pris, båda två. Ja. Hur känns det då? Ja, gud, det känns, jag har inte riktigt landat. Jag tror att jag gör det under jullovet här, men det känns otroligt roligt. Ja. Vilket pris är du mest glad över? Åh gud, det är jättesvårt. Båda är ju liksom det största som man kan vinna, känns det som. Mm. Både för mig och Dis. Så att det är svårt att välja vilket som var bäst. Mm. Går det att beskriva vad de priserna betyder för dig? Alltså det betyder mycket för mig själv i den bemärkelsen att det känns kul att jag får svar för vårt jobb som vi gör. Men också framförallt för grundsärskolan som jag jobbar på, att den lyfts tillsammans med mig. Ja. Det tycker jag är allra roligast. Det förstår jag. Och det var ju faktiskt just eleverna som nominerade dig till det här priset. Vad är det som du tror gör att de uppskattar dig så mycket? Jag tror att det är på grund av att jag ställer krav och att jag ser det kompetenta barnet i varje barn. Oavsett vilka förutsättningar eller funktionsnedsättningar du har. Mm. Så ser jag, min elevsyn består inte av ett problemskapande, utan det handlar om vilka förutsättningar och vilka förmågor elever har. För det har alla. Alla är ju kompetenta. Det handlar bara om hur jag ser till att ta fram det. Mm. Nu är det söndag, du är ledig, barnen är hemma. Men jag tänkte ändå att vi ska höra lite vad barnen tänker kring dig. Okej. Okay. Ja, för så här säger de. Du är en snäll person och du tror på mig. Det är roligt att gå till skolan för att du är min lärare. Jag litar på dig för att du alltid hjälper mig. Denise, du är så rolig. Denise, du är bäst! Ja, det ser jag. De är fantastiska. Ja. De borde ha pris mer än jag, mässan. Men kom ihåg vad de avslutade med att säga. De sa att du är bäst. Ja. Ja. Men berätta, vilka barn är det som du möter? Jag jobbar ju då i grundsärskolan och där finns det alla möjliga olika typer av individer, precis som överallt i samhället. Men alla elever som går på grundsärskolan måste ha en intellektuell funktionsnedsättning för att få gå där. Mm. Så det är den typen av elever som jag möter. Mm. Men du säger att du ställer höga krav på dem. Vad kan det vara för typ av krav som du märker kanske inte alltid ställs på dem annars, men som du ändå tycker att de ska klara av? Alltså jag undervisade ett år i grundskolan innan jag började på grundsärskolan. Mm. Och jag är precis densamma som när jag undervisade på grundskolan och på grundsär. För att det är inte så stor skillnad. Och det ligger liksom en gammal förlegad tradition att vi ska bedriva ett omsorgsuppdrag i grundsärskolan. Men vi ska bedriva ett kunskapsuppdrag och mina elever kan lära sig. Det handlar bara om att jag måste vara lite extra kreativ i mitt skapande av lärandet. Och kreativ, ett exempel på det är ju Dis. Ja, precis. Uh-huh. Hur var tanken där? Alltså, jag har alltid haft stora visioner sedan jag var liten. Och jag tänkte, jag har alltid älskat djur. Mm. Och så tänkte jag först att jag ville jobba med hästar och undervisning. Men en häst är lite svårt att lite få in större i klassrummet. Så då tänkte jag så här, men en hund. Så jag köpte faktiskt Dis när jag gick på lärarutbildningen och hade redan bestämt mig då för att jag skulle göra det här. Mm. Ja, för de är ju smarta. De används ju i många områden. Det är inte bara polishund, men det är lushundar, läshundar, vårdhundar. Precis. Med mycket mera. Hon är då en 7-årig herdehund. Mm. På vilket sätt används hon i utbildningen? Alltså hon används i mitt sätt att konkretisera det abstrakta. Vi jobbar med matematik och svenska framför allt. Och allting jag gör med henne är liksom ute efter läroplanen. Mm. Så att det kan vara att de spelar ett spel med eleverna där vi jobbar med problemlösningar. Men om vi ska vara konkreta, ska vi visa då? Ja, det kan vi göra. Ja. Så får du göra precis som du brukar. Jag kan vara din elev idag. Yes, då ska jag bara ta det här benet under Dis. Lägger det här, kom. Fick hon benet bara så att hon verkligen skulle vara jättelugn? Ja, mest att hon bara skulle, så jag slapp fokusera på henne. Ja, smart. Så. Ja, här är spelet, eller? Precis. Mm. Sitt. Och då kan det vara så här, nu är du ensam, men då kan det vara att det är 3 elever exempelvis. Så får de börja med att räkna de här.
Mm. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Nio. Och då kan jag säga så här, om ni ska få lika många, hur många får ni var då? Och hur många kompisar hade jag? Du har tre. Plus mig? Nej, du har totalt tre. Ni är delat på tre i tre. Precis. Och det där brukar vanligtvis inte ske så snabbt. Utan då brukar man få dela ut och det blir mycket mer konkret. Att, att de provar sig fram. Då säger någon kanske två. Jag är lite äldre än dina elever. Jag har hunnit lära mig den. Så att då får de två och två. Men så får de prova sig fram tillsammans med Dis. Och sen kan jag skriva talet på. Men hur kommer Dis in där? Dis, hon sitter bara här och väntar än så länge. Mm. Och bara att de ska göra det här för Dis så blir de mycket mer motiverade. Okay. Så då ska du få nio godisar, Amira. Och fylla den där så ska du gömma dem för henne. Lite hur jag vill eller en i varje? En i varje. Ja. För då delar jag ut godisar till alla. Och hon blir sugen direkt. En, två, tre. Ska vi se hur många har det där? Fyra. Ja, jag fyller så måste du vända på dem sen också. De ska vara ner. Ja, men, det är klart. Hon är ju smart. Inte jag som inte fattar att hon ska vara upp och ner. Det här var en godis som låg. Så. Bara det här blir lite pill. Det blir ju motori eller sån här fingerfärdighetsträning också. Ska vi nöja oss där eller ta fyra till? Vi kan nöja oss. Okej. Så tar jag bort dem här för annars kan man lita. Hej Dis, grattis till priset förresten. Och sen sitt. Så ska man då tillsammans göra det här. Så då brukar de säga, kör på tre. Aha. Så ett, två, tre. Så säger du, kör! Kör! Och det här är ett ganska enkelt spel för henne att lösa. Det går väldigt fort. Men ska det ligga godis under varje? Ja. Helst. Det är bara grejen att hon ska få upp dem. Precis. Ja. Och de kanske håller koll på sina egna tuber. Eller klossar. Eller och det här går ju som sagt väldigt fort. Ja, och sen efter det här så brukar hon alltid tillsammans med eleverna städa undan. Så då brukar man bara behöva säga till henne, Dis, städa. Dis, här. Det är slut på godis. Städa. Här, ta den. Yes. Ja. Det luktar så mycket mumsar. Här. Ja, här har det varit hästar för övrigt. Ja. Dis, ta den. Tidigare. Ja. Och sen ger hon den till dig. Åh, tack! Och så gjorde hon det lite slarvigt. Jag fångade inte upp den. Ja. Så det är också ett teamwork emellan, att man måste liksom synka sig tillsammans med för det henne. Ser man ju i forskningen, att hundar har ju fantastisk påverkan på människor. Precis. Att de blir lugnare och lär sig mer också, eller? Ja, och sen är det att hon krossar ju liksom barriären av krav. Mm. Hon, genom att hon bara är och kommer in så skapar hon en motivation för att hon är liksom... Hon ställer inte den här kravet på att du ska vara på ett särskilt sätt eller bete dig eller låta på ett särskilt sätt, utan hon älskar ju en oavsett. Ja. Ja, vad kul att se att hon tycker att det är så roligt också. Ja. Tack så jättemycket och grattis till både er och barnen som får ta del av er undervisning. Ja, tack. Ha det så gott. Tack. Tack.